En för mig är en, kan vara en trygg plats. Sin grund på något sätt. Jag är lite en sån person som har hem där jag har folk som jag känner mig bekväm med. Liksom. Det ser liksom inte likadant ut år efter år, utan det är liksom en ständig förändring. Ett hem är någonting man kan skapa nästan var som helst. Jag har bott i ganska många andra små städer eller mindre städer, och det känns som att så länge man inte är född där och uppvuxen och har gått i skola, så är det svårt att bli del av staden och liksom Alingsås. Mitt hem slutar inte där väggen slutar, utan vi lever ju mycket utomhus också.